Varför rör du på dig så mycket? Get here, take me! Kommer in. Jag vet inte jag. Agnes! Det är så jättebra, Hedje. Jag får tappa lite bara. Scen 5, tagning 5. Varsågod. Scen 5, tagning 5 igen. Fuck you guys! Scen 5, tagning 5. Nej, okej. Nej, inte sluta, sluta! Jag måste så jävla... Det är som vi håller. Bonjour, it's Ruskin here. Nej, men! Alltså, vad har du för att vända? Jag vet inte det. Jag vet inte det. Ta bort snön i ansiktet på honom. Han kan inte ha så snö i ansiktet. Vi gör en revision av det där. Ja. Louis likes executer. Love me. Samma sätt som han hade dödat alla de andra. Seriöst,